Ja, vi får ju väldigt mycket skor till Runners World-redaktionen för att testa och känna på, och det är oerhört kul. Och nu har det landat en ny sko som jag aldrig testat tidigare. Vi på RV har inte sett den, och den kommer från Brooks, och det är en sko som heter Hyperion Max. Ja, jag har ju testat många skor från Brooks tidigare, känt varumärke som har oerhört många modeller, men den här modellen har vi som sagt inte testat, och första intrycket är ju att den är väldigt lätt, alltså väger nästan ingenting. Designmässigt ser tuff ut, ser faktiskt lite snabb ut trots att den har ganska hög mellansula. Alltså den heter ju Hyperion Max och sulan är ju hög, den kanske inte riktigt är maxad. Men när man trycker på den här så känner man att det är väldigt bra spänst i den. Så det ska bli spännande att känna hur det känns. Yttersulan, fint gummi, känns som att det skulle vara bra grepp. Och sen så har den ju en rull här någonstans. Så att man kommer förmodligen komma till ganska snabb löpning snabbt. Så första intrycket, spännande sko, lätt, och det ska bli kul att testa den. För det är det jag ska göra nu. Vi ska åka till en inomhusbana och se vad den går för, hur den känns när jag springer där. Och sen ska vi åka till löplabbet och se vad deras testsystem säger när jag springer. Ska du köra lite i din vanliga lugna Jag tänkte börja i distansfart eller långpassfart för att känna hur skon reagerar på den farten. Ja, precis. Och så spelar jag in här. Då kör vi inspelning i... Börjar här om 3 sekunder. Ja. Då har vi fått lite värden här. Då ser vi ju att energiåtergivningen är ju riktigt bra. Så att den... Det är ju riktigt bra i den här distansfarten också. Dämpningen är också riktigt, riktigt bra. Och det som i så fall något lägre siffra på är liksom hur konsekvent du repeterar ditt steg. Men det där tror jag kommer bli högre när du springer i en högre fart. Ja. Det ser man ofta. Så att det intressanta blir ju när vi jämför... Den här skon i olika farter. Ja, precis. Se om den kan, vad den passar bäst till. Men det känns ju som att jag får en bra respons av skon. Ja, verkligen. Så det är ju det den är gjord för också. Så att, men som sagt, dämpningen är också bra. Liksom. Ja, men vi ser hur den blir när vi höjer farten. Då, ja, det blir intressant. Ser man att det är lite kortare kontakttid här. Då ska vi se, då har vi fått, det var ju intressant. Energiåtergivning är ju ungefär något lägre, men det är ungefär densamma. Det är inte så stor skillnad faktiskt. Men stötdämpningen förbättras. Förbättras, okej. Okay. Så att du får ju bättre värden på dämpning. Det visar att den här skon dämpar bra i högre fart då. Ja. Stabiliteten eller det här konsekventen, det är ganska lika faktiskt. Ja. Men, det är inte så stor skillnad på mig, min teknik, mellan 5 minuters fart och 4:30 fart. Nej. Det är ändå distanslöpning. Exakt. Men det var intressant att se att stötdämpningen har ju visat att den har bra dämpning. Vi testar en fart upp till, tar ner den på tröskelfart. Ja, det blir perfekt. Så vi testar i 3:50. 3:50, ja. Någonstans. Perfekt. Här ser man att kontakttiden också blir ytterligare lite kortare. Den här farten. Perfekt. Så nu kan du egentligen hoppa av. Så ska vi se vad som har hänt här. Energiåtergivningen.
Ja, det är alltså, den ligger ju där i kring. Det är nästan samma förhållande här. Får vi faktiskt något. Det var ju lite förvånande att i den här farten så gav den alltså något mindre konsekvent steg då, men som sagt det är inga stora skillnader. Men om man analyserar det då skulle det kunna vara. Nu är jag ju en ganska lätt löpare att för mig funkar den egentligen på alla de här träffarna. Ja, det gör den ju. Det har ju bra värden. Stötdämpningen var ju lite som vi kanske trodde innan, att i den här farten så skulle stötdämpningen vara något lägre och energiåtergivningen något högre, men det är konsekvent. Ja. Nej, men det är intressant, men jag om jag utgår från min känsla så känner jag ju lite det som den ändå säger här. Ja. Det funkar bra för mig i alla fall. Det var samma när vi testade i inomhushall och sprang den. Så även både när jag sprang lugnt och när jag sprang fort funkar den för mig. Ja. Men jag känner väl att just på tempofarten, alltså tröskelfarten, så känner jag att jag kanske nyttjar den mer i att få ett litet driv framåt. Ja, just det. Den vill, och den vill ju det. Den vill ju fram. Så att, det är kanske en sån här sko, om du kör lugn distans i det, så känner du att du vill öka farten. Vill öka farten. Så jag kanske får svårt att springa i 5 minuters fart. Ja. Vilket kan vara positivt, men kanske kan ju också vara negativt om man ska ta det lugnt. Så kanske så bra sån här progressiv distans liksom. Ja. Är spännande. Ja, då har jag fått testa Hyperion Max från Brooks. För mig kan man säga att det är en allround-sko. Den passar till det mesta faktiskt. Den är väldigt lätt och smidig. Och testerna vi gjorde på Löplabbet sa ju att den gav mig både bra respons och bra stötdämpning. Och var ändå hyfsat stabil. Skulle jag utgå från min känsla så känns det ju som att passa bra på tröskelpass, lite snabbare distanspass. På långpassen skulle jag förmodligen välja en annan sko, i alla fall när jag vill springa lugnare. Tittar man på den så heter den ju Max. Sulan i dagens löparvärld är kanske inte maximal. Nu finns det ju väldigt mycket överdimensionerade mellansulor. Så att den är 33 mm i häldelen och 25 i framfoten. Så att den är inte maximal, men det här mellansulematerialet, DNA Flash som de har, ger ju en bra respons. Och en bra dämpning, i alla fall för en relativt lätt löpare som mig. Lästmässigt så tycker jag att den är smiter åt bra kring min fot utan att egentligen trycka ihop den. Så jag skulle säga att den är relativt rymlig, men inte kanske jättevid om man behöver den typen av fotdel. Så att, och yttersulan känns som det, på de underlag vi har testat den på så har det ju varit bra grepp och bra känsla mot marken. Och jag tror inte heller att den kommer vara någon stensamlare, utan det kommer kunna liksom var friktionsfritt att springa. Så att jag är positiv till den här Hyperion Max skon. Men som sagt, framförallt kanske kan bli en favorit på mina tröskelpass och på mina progressiva distanspass. För jag tror den kommer att driva på farten.